Tjena! Välkommen till min nya show. I den här showen ska jag recensera retrospel. Och idag är det sommar. Okej, kanske inte helt sommar, men ni fattar vad jag menar. Och för att fira sommarens ankomst så ska jag recensera ett sommarspel. Waverly 64. Så nu kör vi. Jag har en 64 redo. Och spelet. Så nu stoppar vi in det och spelar lite Wave Race. Spelet startar med jetskis och ascool musik. Heck yeah, det här kommer bli en bra recension. Ska vi se, det finns fem olika lägen. Championship, High Try, Stunt och Two Play versus Options. Jag ska köra Championship, heck yeah, Championship. Expert, heck yeah. Ska vi se, man kan välja olika jetskis. Man kan välja en blå, en rosa, en lila och en grön. Vet ni vad den coolaste är blå, så jag väljer den. Och de lade även till en funktion att man kan anpassa jetskin efter dig. Och som ni ser så har jag anpassat den perfekt efter mig. Så det här kommer bli intressant, så nu kör vi. Att de la in en anpassningsfunktion för en jetski var faktiskt en väldigt bra idé. För om du suger med en vanlig jetskin så kan du bara välja jetski och anpassa den hur du vill. Nu kör vi! Okej, håller stadigt tredje plats. Okej, nu håller jag inte längre en stadigt tredje plats. Va? Vad hände? Jag går inte lika snabbt längre. Va? Ha, så det var därför jag failade. Det var på expert. Men då får jag väl välja normal då. För det jag antar att det är lättare. Det verkar vara lättare i alla fall, så det är bra. Men vart är vågorna? Det här är Wave Race. Ja, det heter Wave Race för en anledning. Vart är vågorna? Vi tar en titt på inställningarna tycker jag. Så det var därför vågorna var så himla lugna. De är inställda på calm. Jag tycker vi ställer in dem på wild. Såja, det var bättre. Wow, yeah, det här var mycket bättre! I'm sorry lady. Tack herr domare, bra att du sa det, annars skulle jag inte veta att jag är först. Stunt dags! Fina med stunt mode är att man kan välja vilken bana man vill köra. Jag väljer Drake Lake. 3, 2, 1, go! Vänta, samlar man ringar. Det här är inte Waverly 64, det är Superman 64. Ah, fuck, fuck, fuck!